Hej kompisar, jag tänkte sjunga en till julsång idag. Det är min mattes favoritjulsång. Hon säger att hon tycker inte om julen så jättemycket, men hon tycker om julsånger. Och den här tycker hon är bäst. Jag tror inte jag tycker om julen heller så mycket, för min första jul så fick jag kennelhosta. Och min andra jul så slet jag ut en klo. Så vi får ju hoppas att den här tredje julen blir bättre och att jag får många julklappar. Men då kommer den här fina julsången. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det strålar en stjärna förunderligt blid. I öster på himlen hon står. Hon lyst över världen är oro och strid. I nära 2000 år. När dagen blir mörk och när snön faller vit. Då skrider hon närmre. Då kommer hon hit och då vet man att snart är det jul. Ty julen är härlig för stora och små, är glädje och ljuvaste frid, är klappar och julgran och ring. Dans också är lycka oändligen blid. Är ljus alla ögon då stråla som bäst. Och stjärnorna tindra som mest. Och där ljuset är, där är det jul. Hoppas ni tyckte om den, fastän jag var lite osäker på melodin. Ha det så bra, så hörs vi snart med en ny sång. Puss och kram och godnatt.